Ja, jag ska bara kolla fokuset också. Grymt. Sådär. Ja. Tänkte jag, kör vi. Hej, mitt namn är Oskar. Ja. Jag sitter här med Kevin Ackerman. Välkommen till ÖIS. Tack så mycket. Hur känns det att vara i klubben? Nej, extremt kul att vara här. Och som sagt, det är en klubb med en lång och bra historia. Så det är roligt att få vara i en sån fin klubb. Känns det skönt att ha kommit in med de andra killarna i laget? Ja, det känns riktigt bra. Jättebra gäng och det känns som det är en bra ålder. Men mixat med yngre och äldre, så det är riktigt nice. Snyggt. Jag tänker, innan du kom till klubben, mm. du är ändå så från Göteborg från början. Och hade du någon speciell uppfattning om ÖIS? Alltså egentligen inte. Jag vet att de har varit den äldsta klubben som är aktiv i Allsvenskan eller Superettan och så här. Men annars så visste jag inte mer än att de hade en bra ungdomsakademi i och med att jag är relativt ung liksom. Jag tänker när du tillhörde Häcken så hade du ett väldigt gott rykte om dig. Och det var ju många klubbar som visade intresse för dig också. Mm. Hur resonerade du personligen när det kom intresse från ÖIS? Nivå så kände jag ändå att ÖIS var en bra klubb med bra möjligheter att komma närmare tröjan och samtidigt utvecklas liksom. Så det kändes som ett klart val för mig egentligen. Så det var inte så mycket funderingar. Jag tänker också just att du tillhörde Häcken innan. En akademi som också får fram väldigt duktiga spelare. Mm, mm. Var det lite jobbigt att lämna den säkerheten man hade där kanske? Nej, alltså det tycker jag inte egentligen. Alltså det var inte svårt att ta detta beslutet om jag ska vara helt ärlig faktiskt. Ja, vi uppskattar det i alla fall. Mm. Jag tänker också om man ser på din karriär än så länge. Så ser man att du har varit i Angered, IFK Göteborg, Häcken och numera är i ÖIS. Hur liksom var det som erfarenhet att få ta del av så många Göteborgsklubbar? Nej, men jag tror det har varit riktigt nyttigt. Jag har ju varit i en del klubbar. Azalea också faktiskt. Azalea också, får ursäkta för mig. Nej, det är för. Och jag tror jag har varit i alla dessa klubbar i rätt ålder liksom för mig. Jag var i Blåvitt i en bra ålder och sen gick jag över till Angered. Som lärde mig det jag behövde lära mig under den tidsperioden i mitt liv då. Och detsamma gällde steget till Häcken därefter och nu ÖIS. Så jag ångrar ingenting faktiskt. Tycker du att det finns något speciellt som utmärker de här klubbarna var för sig eller delar de många likheter? Nej, men det är väl då Angered kanske. När jag spelade Angered, det var en extremt bra klubb och riktigt bra tränare. En klubb jag utvecklades extremt mycket. Lärde mig mycket fotboll och såg fotboll på ett annat vis. Och jag tror Angered är väl den klubben som sticker ut lite mer kanske då. Och sen när jag kom till Häcken så var det ju lite mer att vinna matcher och sånt där. Så det är nog Angered då kanske. Angered? Mm. Jag tänker, just för att du varit i så många lag i Göteborg som innan. Var det några av killarna som är i ÖIS idag som du kände eller bara kände om liksom innan? Ja, alltså jag vet ju, jag kände ju några här i A-laget. Sen känner jag några i ungdomsakademin också som jag är nära vänner med. Så Samuel speciellt har jag ju, när jag hörde att han gick hit så var det extremt roligt för jag känner han sen gammalt. Vi spelade ju Blåvitt tillsammans när jag var, vad var jag, 9 kanske. Så jag har gått med honom längs vägen och landslaget så jag är bra vän med honom. Jag känner till Kevin Fransson, Robin Glavak och Fredrik Sanjanski, provtränare med Häcken också. Så han hade också koll på en del liksom. Så det var ändå, jag kände ändå igen spelarna liksom. Men det är skönt att det finns sådana banden då som gör så att man kan. Ja, absolut. En trygghet liksom. Det gör det verkligen. Mm. Jag tänker på det med landslaget också. Hur känner du att ha fått äran att representera Sverige? Nej, men alltså, som jag säger i alla intervjuer, det är liksom jättestort att dra på sig den tröjan. Svenska landslaget är ju inte mycket större grej man kan göra. Som fotbollsspelare känner jag. Så extremt kul och varit väldigt nyttigt för min utveckling också att få känna på den här utländska konkurrensen liksom, hur man ligger till jämfört med andra spelare liksom, så här. Så det har varit grymt verkligen. Känner du att det blir kvalitetsskillnad på de spelarna som fortfarande spelar i Sverige eller utlandet? Vad tänker du på nu? I själva truppen tänker jag. Ja, ja. Om det finns någon annan mentalitet eller om man känner att de här spelarna är så långt framför eller man själv känner man långt framför. Ja, alltså själva landslaget är väl lite en annan mentalitet liksom. Och speciellt när jag var yngre liksom, spelade jag ju liksom i U19 och sånt här. Och den kontrasten från att gå från U19 till
till det svenska landslaget där i början då var ju väldigt stor. I och med att det var verkligen, vi ska vinna matcher och det var väldigt så seriöst inför match. Liksom. Det var videogenomgångar och det var så här spelade de och alltså det ena och det andra verkligen. Så här. Så det var ju en väldigt kontrast. Jag kan tänka mig att det är bra ändå att få den erfarenheten. Ja, absolut. Alltså, det behöver man ju. Det är ju mer så som det är nu liksom, när man kommer upp i ett A-lag. Då gäller det ju i slutet av dagen så ska man ju vinna matcher. Liksom. Man kan spela bra fotboll men man behöver poängen liksom. Jag tänker att vi går vidare till en tuffare fråga. Ja. Och det handlar om dig. Ja. Och hur skulle du beskriva dig själv och din spelstil? Uff, ja, den här frågan alltså. Jag har fått den ett par gånger men den är, alltså, det är svårt att svara på egentligen. Men jag skulle säga att jag är en spelare som alltid ger 100. Och jag skulle säga att det är min starkaste egenskap. Och mentalt då kanske, i och med det jag varit med om liksom, så byggt upp en väldigt stark mental styrka. Och sen kvalitet är det grejer jag gör. Liksom. Det skulle jag säga. Ja, det är ett bra svar tycker vi. Ja. Jag tänker sen då personligen. Mm. Vad hoppas du uppnå i ÖIS? Nej, men det är väl att få spela så mycket som möjligt. Och sen, det är ju ett mål, delmål. Och sen är det verkligen att vinna matcher. Liksom. Det är därför jag är här. Och det är ju slutändan det som betyder någonting. Men framförallt att utvecklas och som spelare och även komma in i laget nu i början och sen vinna matcher liksom. Ja, vi önskar dig lycka till i ÖIS, gör vi. Ja, tack. Jag tänker vi går över till några snabba frågor. Okej. Okay. Där du får svara på det du känner för. Ja. Och motivera om du vill eller inte. Okay. Du väljer själv. Just nu i hela världen, vem är din favoritspelare? Uff, det är svår alltså. Jag skulle vilja säga Kanté då. Jag tycker om honom som person också. Han är för gullig alltså. Nej, men bra svar. Det var också en av de första som inte har sagt Messi, så det uppskattar vi med lite tre, eller vet du, det annorlunda svar. Den tuffaste motståndaren du har mött? Ja, jag hoppade in mot Leipzig där i Europa League. Och då var ju, jag vet inte om första var på planen då, men de hade ju bara en bra lirare. Alltså. Så det var någon av dem. Striker minns jag var riktigt duktig. Alltså. Så det var kanske honom då. Ja, skönt att punktmarkera det här, svänga efter. Ja, precis. Jag tänker, det är inför en match just nu. Ja. Och du ska lyssna på musik. Finns det någon speciell artist eller genre du lyssnar på? Där är jag väldigt global alltså. Men jag gillar dock lite gammal pop kanske. Mm. Lite äldre. Lite, alltså Sean Kingston och de här gubbarna. Alltså, jag gillar den där åren faktiskt. Det är bra. Ja, men grymt. Kanske blir en karaoke-video där. Vem vet? Om man ser på din fotbollskarriär just nu. Vilket är ditt stoltaste fotbollsögonblick? Det skulle jag nog vilja säga i fotbolls-EM då. Jag spelade med U17. Det var grymt alltså. Verkligen. Alltså, det är bland, om inte det bästa då, fotbollssammanhanget jag varit med om någonsin faktiskt. Så det var riktigt, riktigt häftigt. Allt omkring bara. Komma in där liksom och så var det en stor projekt på spelare som har spelat där liksom, såg man klipp på Wayne Rooney och Cesc Fabregas. Hela den upplevelsen var magisk faktiskt. Om du får välja semester på en strand i Spanien eller skidor i Frankrike? Ja, då tar jag nog semestern. Semester i Spanien? Det är ingen skaderisk på den. Alltså. Ett bra svar där. Ja. Om man säger just nu, vilken fotbollsliga anser du vara den bästa i världen? Ja, det är väl, alltså det är ju kanske Premier League då, eller Liga BBA, men samtidigt har jag fått upp ögonen ändå för Serie A liksom så här. Så jag tror det är en personlig fråga där, vem du frågar, men jag skulle vilja säga just nu då är det Premier League kanske. Har du något favoritlag som du gillar att följa? Ja, Chelsea. Ja. Chelsea? Mm. Bra svar, men jag kan inte ge där också. Just, ja. Om du fick välja då, Premier League eller Champions League? Champions League. Ja, det är ju, alltså, men det beror på vilken liga du kommer från och spelar också med Champions League. Häftigt alltså. Tänker på att vinna nu eller? Ja, jag tänker på vinna. Ja, Champions League då. Och slutligen, vem i laget anser du lägger mest tid på att fixa sitt hår? Uff. Nej, jag får nog lägga en pik på Samuel här alltså. Han står nere i spegeln alltså. Det får bli Samuel alltså. Ja, men grymt. Tack så mycket Kevin. Ja, tack så mycket. Grym intervju. Ja, tack så mycket. Oh. Kanon ju. Det gick ju bra och smidigt. Det gick jättebra.